E agora? Bra. Ah, gå ni? Ja, absolut, det är. Ja, de var på väg nu. De gick av någon anledning, jag vet inte, men... Det är dags att kolla igenom dem. Ska vi gå ut och möta dem? De är på väg ut. De går. Går de dit? Vad är det för jävla inspelning? Annars är det ju lugnt. Vi är ju många nu. Du kan alla tur att hjälpa till och bära utrustning som för alla skolprojekt. Ja, vad inte jag. Alltså, jag bär ingenting. Vad heter det? Är du riktiga skolspelare med? Ja, nu är det inte lek längre som det alltid är när jag gör någonting. Riktiga. Nu är det på riktigt. Riktiga och riktiga vet jag inte. Nej, det kan vi inte. Det kan vi inte ta med. Som det här är någonting riktigt. Jag vet, jag vill inte. Yo, boys. Hallå, det är han. Alla sätter jag. Okej, alla sätter jag. Ja, det är jag som regissör. Ska vi gå in eller? Ja. Det är bara ganska kallt ute. Ja, det är så. Ända fram till att ni kommer runt och ser rånare. När ni rundar hyllan och helt spelas in. Jag tänkte att det skulle tas i en tagning egentligen. Med steadicam. Det är egentligen där. Det är kanske det som blir den svåraste tagningen egentligen. 4, 5, 6, 7. Tagning 17. En väldigt kort presentation av några personer här. Jag är producent och inspelningsledare, så om jag skriker och sådär så är det för att jag är stressad och det kommer jag vara hela kvällen. Regissör, Henrik. Han har koll på det mesta som inte jag har koll på. Och Jonathan är fotograf och Lovisa, så de två har koll på det. Där har vi ljus borta. Och så har vi Nils som, ja... Hur känns det, Hannes? Ja, det känns väldigt bra. Jag känner mig nervös. Visa händerna! Hur nervös är du? Fan! Smaka på den! När jag får på mig luvan så blir jag ju någon. Ja. Nu har jag samma gamla... Nils. Scen 1:10, tagning 2. Vi har inte sett ett ansikte, kassa, killen har inte sett ett ansikte. Du är på väg, sluta stressa mig! Det är oproffsigt, det är amatörmässigt. Va? Får den smaka med färre plåtska tänk? Det är inte förvattningssås, det är inga råa potatisskivor. Och vad mycket tid du tjänar sen! Precis! Tiden! Alltså det här är ju helt uppenbart, kan inte du bara gå hem nu? Aldrig! Jävla ratan, nu börjar bli trött. Jaha, sista scenen, sista tagningen, hur känns det? Det känns bra. Ja, men det kan vara ett bra tänk utanför då, därför. Nej, jag ser inte att det är. Fan då. Kolla på den här jävla skit. Jävlar! Det kan gå bra, men god. Hur går det här? Ja, det går bra. Eller nej, det går inte så bra, men jag hade inte tänkt att vi skulle sätta den på första försöket. Hur känns det? Nej, så känns det. Vadå nej? Definera nej. Hur menar du? Vad betyder nej? Endast hos Ica i Slätta. Men man ser ingen exakt avstånd i de andra bilderna. Reflexen som syns. Det är bra. Får du inte på Maxi. Är det bra? Ja, okej. Hannes, gör din Yoda när han suckar.
Sucken är så jävla bra. Sandwich! Varför blev jag? Train you I will! Klockan är ett. Ja, vi gör så här. Bridge! That's a wrap, nej, det var skitbra, det var skitbra. That's a wrap! Fel! Nej. Bra allihopa! Applåd till allihopa! Bra som fan! Okej, vänta människor. Innan vi gör saker. Vad som kändes så bra. Sätt dig med här! Tagning 17. Britt, that's a wrap! Fan vad bra! Så jävla bra! Om ljudet där sitter så har vi det här. Så jävla bra! Woo! Härligt! Bra jobbat! Fan vad bra! Sådär, nu får du tvätta dig. Okej. Nej, jag tänkte att jag kör på den nu. Det är liksom din nya grej. Ja, du börjar torka in liksom. Det känns ganska gött. Det känns ganska gött. Ta loss mig. Vadå är du? Jag vet inte vad han säger. Nej, jag är bunden. Är han bunden? Du är ju tejpad. Han är sin slutkommentar. Vad en jävla skit vi har gjort. Oskar? Nej, alltså jag är nöjd med min insats. Alltså. Ja. Sen var det två andra i filmen som jag tyckte var lite så här. Men kassakillen gjorde jävligt bra ifrån sig. Jag tyckte han hade en nyckelroll. Han spelade sin roll bra. Men kolla på. You are the dancing queen, young and sweet, only 17. Dancing Queen!